Så där då var det dags att börja förbereda för YouTube-racet. Det är alltså en dag kvar tills vi ska åka. Vi ska åka imorgon. Och då har vi 7 timmar och någonting körtid upp dit. Så att innan det nu ska vi packa. Och vi ska, jag har en hel lista där. Vi ska tvätta bilen, vi ska städa bilen, vi ska tömma bilen då såklart. Packa alla grejer och kameragrejer, sätta allting på laddning, data, klippa Pontus. Alltså det är hur mycket som helst. Men jag ser sjukt mycket fram emot detta och det ska bli jättekul. Det ska bli jätteskönt när vi väl är färdiga så att vi liksom ikväll kan sätta oss och känna att imorgon, då kör vi. Djuren är fixade, vi har passning till allting. Jag kan släppa det och slappna av. Så att ja, och det är, alltså det är sjukt varmt idag. Det är jättefint väder. Det kommer att bli svettigt så att jag måste köra bak bilen och ställa den i skuggan. För att annars kommer jag inte palla stå där. Ni ser ju. Det är jättefint väder. Alltså det är så att jag skäms så stökigt där i bilen. Men det blev väl så när man har den att köra så här fram och tillbaka. Man stoppar in grejer, tar man av någonting, tar med sig någonting annat, tar av lite, låter någonting vara kvar. Och sen till sist så är det hur mycket som helst. Ni ser ju själv där. Galet. Och kolla här bak då. Alltså det är smockfullt. Dessa här kör vi i vatten fram och tillbaka här mellan mamma och gården. Eftersom det inte är någon vatten fram och vi inte har tagit vattenprov så måste jag fylla vatten i dunkar till djuren. Teamkläderna har vi här. Hjälm har vi tagit med oss nu från gården. Och kolla om inte lite skit i heller. Vi har väska sen vi hade samarbete. Vi har extra skor. Vi har så här sprayfärgerna. Vi har kläder, jag har fått av Maggan. Handlepåsar. Alltså det är helt sinnessjukt mycket grejer. Men det ska väck nu. Nu ska bilen bli tom och fin tills vi ska köra. För att vi ska ha rätt mycket packning med oss också. Bara hjälmar. 4 stycken hjälmar tar ju rätt mycket plats att ha med. Och verktygslåda. Och bilbatteri. Och booster. Och startkablar. Allt sånt som vi måste ha med oss till både till denna bilen för alla fall. Och till skrotbilen vi ska köra. Pontus han skulle precis byta lampor. Men då har han fått tag i fel så att han har köpt till helljus. Vi har kört med ett halvljus nu bara för att det är någonting på den bilen som gör att allting på höger sida krånglar. Alla lampor på höger sida går sönder en efter en. Blinkar som slutar funka, börjar funka, slutar funka. Det är något elfel så vi kan inte riktigt komma på varför. Men det är bara högra sidan. Nu känner jag att jag behöver ha på micken. Så micken är på. Borde bli lite bättre med blåsten. Hur är det med ryggen då? Ryggen är bra. Det är ballarna som är ont, eller ballen. Ja, okej. Okay. Jag trodde skinkan. Jag tänkte att det sitter i ryggen om det ischias, men ont i skinkan, ja. Ja. Inte skönt. Nej. Det måste ju vara för du har stått för mycket på stege. Så du liksom stått och sträckt dig uppåt så här och så påfrestar det länden, vilket gör att lilla finkan får ont. Och du inväger bara teamkläder redan idag. Nej men, måste var testa så de funkar. Ja, det var en extra. Nu har jag fått ut lite grejer från bagaget så att det är tomt. Som ni kan se. Pontus har samlat mög inifrån bilen. Så att nu ska vi dammsuga innan vi kan börja packa in grejer. Funkar det? Mm. Var det rätt eller var det glapp? Nej, jag bytte lampan. Och det hjälpte? Ja. Det var ju bra. Jag ska dela ut den andra så jag vet inte varför. Nej. Den har varit tänd ju. I 10 sekunder. Oj. Nu var bilen städad och survad. Och nu ska Pontus köra med högtryckstvätten för att han har ju ont i sin skinka. Så att jag ska skruba. Så jag skrubbar, han tvättar av. Så är bilen redo sen, då kan vi börja packa grejer efter det. We'll be right back.
Bilen städad, bilen tvättad, nu ska vi sätta klistermärken. Nu är det ju så att det är väldigt välvd ruta på vanliga bilar och denna är ju en rak. Om du skulle köpt en framrute streamer så hade det funkat. Ja, precis. Det hade ju varit lite bättre. Men så långt tänkte inte jag, så att nu får detta bli bra. Jag har ju denna dekalen på Cadillacen. Den var lite lättare att sätta. Men det kan vara för att det är rakare ruta kanske. Nu ska vi måla på våra utklädnadskläder. Vi ska skriva helt enkelt på dem. Så jag får göra det där inne. Jag kunde. Nej! Upp igen. Bella. Ja, Bella. Jag tittar. Oh, wow. Oj! Upp igen. Jag är för exalterad. Vi kör en hashtag framför. Det kan vi göra ju. Nej. Så. Det var snurrig. Tänk så var det pennan. Nej. Man kan bli snurrig av den. Ennekel står där. Ja. Jag blir helt snurrig. Det är både så jäkla varmt inne och man blir lite snurrig av den här pennan. Så att jag fick sätta mig ute och skriva på resten av overallerna. Vad gör du? Fixar mobilen. Jaha. Jäklar vad den shining alltså. Så nu har lite kaos i källaren. Alltså, jag har tvättat, så jag har massa tvätt jag behöver stoppa undan. Smutstvätt, här är de här glasen, det orkar jag inte ta tag i nu. Det är som sånt här, jag har tömt bilen på lådor och en hel IKEA-kasse med bara typ extra kläder och sånt som vi hade där. Och nu ska jag packa. Usch, jag blir nervös i magen när jag tänker på att jag ska bara packa, jag orkar inte, det är så jäkla jobbigt. Man kommer glömma typ 100 saker. Vad säger du, Vino? Ja. Är det mysigis? Sitter du på mina nya byxor? Det är gott. Nu har vi kommit så långt så att jag har packat typ ja, kläderna jag ska på mig. Jag har lagt ihop skorna jag ska ha med mig. Pontan håller på att leta efter kameragrejer i röran och har packat sina grejer. Är du klar med kläderna? Ja. Jag har köpt lite att tugga på. Jag tänkte jag bara gett dem om bitti att ta med mig. Jag har köpt nya skor. Jävla snygga är de. Filar, jag älskar filar. De ska med. Dessa pumpsen ska med. Och mina, ja, jag ska visa. Alltså dessa skorna, folk kanske undrar varför jag har kvar dem ens. Men de har varit med i många år. Det är liksom i billiga fake skins stövlar som har varit med mig på ja, alla jänkrundor och alla fester i jag vet inte hur många år. 5 kanske. Och de är sledna så det heter duga. Kolla här. De är till och med fortfarande skitiga sen vi var på jänkrunda sist. Alltså de är verkligen jättesöndriga. Men jag älskar dem. Det är de enda som jag kan gå i länge utan att få ont. Så jag vill aldrig att de ska gå sönder helt. Hittar du något där eller? Nej. Bilen glänser lite. Och den håller sig fint den bara. Och vi har börjat packa lite. Mina kläder är inte där ännu i och med att jag vet inte riktigt om jag har fått med allt. Så måste man avvakta en liten stund. Men det viktiga är med. Teamkläderna, vi har utkläderna, vi har mina skor. Vi har Pontuskläder, vi har klibborna, vi har nackkragar, sprayfärgen. Pontus extra skor, vi har ett kameragrejer, hjälmar. Verktyg tar Mattias med. Batteri, startkablar. Jäkla synd att vi inte kan köra den upp. Det har varit bättre. Mm. Bella, hon har sovit i flera timmar nu.
Tror du jag pratar med dig igen? Ja. Alltid. Är hon vaken eller? Nej men. Tjena. Är hon vaken? Hej. Vill du komma ut? Hallå vännen. Hej. Ska pappa ta dig? Hallå. Oj. Är hon varm? Ja. Oj, hon svettas mycket. Sov vi gott. Minka. Ja, hon gynnar nu. Ja, hej då. Vi ses om några dagar. Älskar er. Ja då. Då kör vi Pont. Vad rolig den lät. Här kommer ni med packningen. Här kommer jag med min kudde för jag faktiskt sov i 3 timmar i natt. Ja, så du tänkte sova i bilen då eller? Eventuellt. Nej, det var. Det var jobbigt övertrött. Mm. Engagerade i det här med pyntningen. Titta här. Vad är det för något? Det är någonting djur ligger på. Ah. Och så har vi en grej till. Undrar vad vi nu ska göra bilen till. Vad tänkte du göra? Ska mata hönorna. Ser de det? Ja. Kommer en rallykalle då. Han bara tog den starka en drive-by. Och kolla den kjole då. Ja. Den har sån skit, sån skägg. Kolla. Den brinner då. Kolla. Den är jättelustig. Det finns inga sådana. Ja, den är skitsöt. Där var den. Är du väck för min mat? Vi kan säga att nu har vi stannat i Jönköping på A6. Säger du redan. Ja, okej, men jag tänkte att du kanske inte ville. För du brukar säga nej. Och? Och vi ska äta. Ja, det där blir inte bra. Nej, har du istället då? Ja, vi har stannat på, i Jönköping på A6 och, så nu, och har handlat för att jag behövde köpa en bröstpump. Ponto, de behövde lite. Nu satt folk och lyssnade. Så nu ska vi in på Ikea och äta och sen kör vi vidare. Ja, vi kan köpa bröstpump. Ja, nu sa du det högt nog. Ja. Jag behöver säga till dig vad du ska säga nu. Där fick man inte äta för det var stängt till den 19 augusti. Jävligt. Så vi får gå in igen och titta om vi kan äta någonting där. Du filmar liksom här. Nej. Jo. Kolla om jag håller den så på hand. Filmat min äldre. Nu har vi kört och kört och kört och kört och klockan är 6:20 och vi är äntligen närmat oss campingen, Rörholms badets camping. Där vi ska sova i en stuga i 2 nätter och vi har typ 2 minuter kvar. Det ska bli så skönt för vi ska bada och sen så ska vi, oh där till och med en pub, fast vi har egen dricka så det blir mycket bättre. Du ska hålla fram innan. Nej. Men. Ja, jag måste bara så puben bara. Vad är det jag gör? Man drar. Ja, men det kan ju fortsätta. Det var svängt höger sen igen. Det blir samma sak. Ja, just det. Okej, nu får du ta kameran på oss. Bra bild. Du ska inte filma mig. Nej. Då ska vi nu rakt fram där. Ja, vi ska dit, ja. Vänster rakt fram. Klas Grillsväg.
Detta var ju den största jävla stuga vi sett i hela vårt liv. Vänta, jag ska gå ut så du kan gå in. Jag ser inget. Kom in, du känner bekvämligheten. Åh oh, fy fan, så var varmt. Ja, vet, svalt i den nu jämfört med när vi öppnade dörren. Oh. Detta kommer att bli svettigt, alltså vi kommer få öppet ju. Det kommer att bli skitmöjligt. Tänk om biten när vi ska till arenan. Mm. Det kommer att bli så här blöt. Det kommer att vara någon som sover över för de får all värme. Mm. Ja. Och det är inte vi. Nej. Utan det är dem. Det är dem. Stora herrarna. Jag känner väl att det är dags att bada nu kanske för att vi inte ska... Vänta ut december, ska vi se det för dig? Jaja. Det är ändå Fredriksbrevar lovade. Det är ändå två, några stora. Det är ändå några stora stolar till. Var den gott med en öl? Mm. Ja, så vi är framme på campingen och ni såg ju vilken stor stuga. Det är alltså bara precis två våningssängar och ett litet bord. Men det blir mysigt. Vi ska ju bara precis sova här. Sen imorgon ska vi ju gå upp direkt, göra videos, köra in till Tierp Arena. Vi var där vände nu för vi såg liksom skyltarna. Så vi ska bara precis göra videos med bitte, sen kör vi dit direkt. Och sen har vi en så jäkla fet dag framför oss. Men nu ska vi ta ett dopp. Kärringen dopp. Nej. Det var faktiskt ja. Inte så kallt. Det är just uppe i min tur. Spänn i magen här. Jag ser den typ normalt. Fattig. Vi har satt oss på en liten lastkaj här på heter det, campingen. Och det är jättefint väder. Alltså det är verkligen helt perfekt. Det är så här vindstilla och vattnet är så... Nej. Vad gör du? Vad gör du? Jag går idag. Nej, det är för kallt. Det är i alla fall jätteskön kväll, för vi har suttit och svettats något helt otroligt i bilen. Vi har ingen AC ju, och det har varit 31 grader utanför bilen och det har ju typ säkert varit 50 i. Så att vi har varit rätt svettiga. Nej, vad var det? Sten. Sten och Stanley var det. Visst är det gött, Pont? Ja, det är nice. Tänk att det är första gången vi är typ barnlediga, förutom julfesten så är det typ första gången vi är barnlediga på riktigt sedan Bella föddes. Det känns konstigt. Man saknar ju redan dem. Ja, att man inte behöver göra någonting. Bara sitta och titta. Ska vi göra det nu? Ja, kan vi göra. Ska vi göra det? Skit på er. Precis så. Det är nice. Men det behöver inte ha precis när vi ska sitta. Frisörsalong på camping inför YouTube-reiset 2020. Tår du på detta, Pontus? Ja, det gör jag. Ja, jag gör inte det. Det ser inte ut som om hon gått någon utbildning i detta faktiskt. Det har hon inte. Jag har klippt här i flera år. Det är basic. Jag tror det blir rätt så jämnt faktiskt. Fackar du nu eller? Nej, jag har precis som jag brukar. Nu har vi varit och duschat och har förberett oss lite. Nej, vi testar dem inför imorgon. Det är i alla fall allting för denna videon. Och imorgon är det dags för YouTube-reset, så hoppas att ni har... Nej, det kan jag ju inte säga för det är ju efter. Ja. Du är lite efter. Imorgon är det dags för YouTube-reset, ska bli skitroligt. Hoppas att ni gillar videon, så får ni ha det så gott. Tja. Tja.